Prevost och herr kaptenen. Norra Hammar. Är de de bästa spisarna för? Jag har behövt fråga mer än fru vice kan svara på. Tycker du inte vi har fått en finare spis? Vad är det, Ida? Kapten är du. Tack för klockan, kapten. Vi fick en spis. Tack, kapten. Jag hade bara kapten fått leva lite till så hade vi fått vårt fönster. Nu får jag trotsa roten och kungens förordning. Nej, men Gustav. Det får gå om du vill. Vi har beställt fönster och karma och snäckan vid sågen har jag hört. Och du har sagt att roten ska bli kostat. Ja. Och vill du komma och lära dig hur man sätter in fönster så är du hjärtligt välkommen. Jag tar inte något extra betalt för det. Jag förbjuder dig och beställer något fönster. Förbjud? Om du sågar upp väggen i vår stua så ska du få komma till tinget i höst. Ja, men då kan jag ju ta ut min kyrkskjuts. Så får jag åka riktigt fint med dig. Du ska få den kyrkskjuts som passar dig. Och hur den ser ut, det vet du. Lycka. Oskar Olsson. Så att du inte får ångra att du bjöd ut den kyrkskjutsen en gång. Och Ida ska få ångra att hon bjöd ut sig till en galen knäckt en gång. Vad i helvete vågar du säga? Var är geväret? Ida, ta fram geväret. Inte så länge Oskar är där ute. Alltså? Så du är rädd om han i alla fall? Det är det jag är rädd om. Jag vill inte du ska göra dig olycklig. Olycklig? Ta hit geväret, annars gör jag mig olycklig på dig istället. Gör det då, om du har samvetet till att... Ge mig bössa! Gör med mig vad du vill. Nej, men geväret har jag gömt. Var människa! Det är olycklig unge tej! Släpp mig! Gör det inte! Nej! Är det någon på jorden som vill väl sig? Det var jag! Släpp! Det blev lite snett och vint. Det är inte så lätt när jag måste ta gamla fönsterbågar. Men det är i alla fall ett fönster. Mm.
Johan! Johan, är du färdig till red så åker jag med till stationen. Är ni glad att åka med och titta på tåget då? Ja, kan tro det. Jag har inga pengar att lösa! Och Borsen! Hur många gånger ska jag säga det åt dig? Vad är du kväck så får du väl på vad ni jävla människa. Jag kan inte slänga på brännvinspengar efter dig jämt och sant. Du har inte på några brännvinspengar. Rasken gör inte det. Han har inte gjort så förtjänt av det. God dagen, Sida. Gå in med dig, unge. Nå, sinka dig inte nu då, din slöfox. Du står och kom upp nu då. Skit dig själv. Man får skämmas för det jämt och ställt. Akta bössan nu. Nej, jag har fått mina synder så det är det som är säkert. Gå in med dig. Nå. Kan du åt helvete med dem? Så gå in. Jag har ju stugan full med släktingar jämt och ständigt och då är det inget prat om pengar. De tar ju inte bara släktingar med sig, Johan. Du har ju fått kreatur nu också. Vad är det för glädje med det när hon nu är som hon är? Jag förbannade en dag. Hon kom i sitt karamellstånd till Hultsfred. Och jag för första gången klev in i hennes tält. Men kliva ut igen ur tältet hade du väl kunnat. Det är när du fått vad du ville ha. Du får skylla dig själv när du var så dömt och jäppade männa. Ja, du ska fan kolla på Johan. Stilla dig. Ja, ja. Men, gjorde du som far sa såg efter att Jon sov ordentligt i vagnen? Ja då. Det är bra det, min pojk. Det är allt en välsignelse med den nya järnvägen. Tänk att slippa marschera de där 14 milen. Jo, du har tänkt på alla goda dagsförtjänster jag fick när de byggde den här stompen. Ja, vad du alltid har fått slita för oss. Jag tycker inte om att de ändrat regimentsmötet i september. Det känns svårt att lämna det nu med allt som finns att göra. Det ska nog gå. Och jag är ju inte ensam än. Just det. När ni kommer hem kör du tillbaks med vagnen. Tåget kommer! Tåget kommer! Ja, nu går vi bara. Har du nu vanligt med allting? Tänk på tösen vi ska få när jag är hemma igen. Och ni hjälper mor med skörden så mycket ni tyar, pojkar. Du glömmer inte munspillet, far. Nej. Om du är riktigt duktig och hjälper mor. Ett sånt där rött spel. Det lovar jag. Adjö med, pojkar. Axel grisen. Och ens passar Jon om han skulle vakna. Och du Gustav följer med mig och tar rätt på Rosa. Ja, vi får allt ta haven snart. Passa på medan det fina vädret är. Då sätter vi igång pojkar. Försiktigt bara.